Dagen är här, jag ska äntligen provsminka mig inför mitt bröllop. Jag har typ en liten bild i mitt huvud på hur jag vill att det ska se ut. Jag har lite så här valt ut vad jag ska ha för bas. Jag kommer typ använda de här två ögonskuggspaletterna från Elf. Jag vet lite så här nyanserna som jag vill gå efter. Jag kommer med 100% använda den här ögonskuggan från Stila. Jag köpte den här speciellt till bröllopet. Nu börjar det bli verkligen så här jätteverkligt att bröllopet är på G. För att idag när jag spelar in så är det precis en vecka tills vi ska gifta oss. Allt är långt ifrån fixat. Standard när det är jag och Sebbe som gör saker. Vi gör alltid allting i sista minut. Om jag ska vara helt ärlig så har jag inte ens valt vilken klänning jag ska använda än. Jag är fortfarande inte helt 100% säker på vilken jag vill ha på mig. Just nu har jag i princip ingen brun utan sol kvar på mig. Jag ska busa mig alltså så här typ dagen innan. Så jag kommer ha en lite mörkare färg på basen. Då, men idag så får jag köra lite ljusare så att jag inte ser helt galen ut. Jag har ju faktiskt verkligen hittat en bas som jag tycker ser väldigt fin ut och som jag vet håller bra och som kommer se fin ut under en längre period och faktiskt hålla typ hela dagen. Nu håller jag bara tummarna att vi har bra väder. Alltså vi ska ju inte vara utomhus och så här, men det är fortfarande liksom vi ska ta oss dit. Man vill ju inte kanske förstöra håret, sminket och sånt om det liksom ösregnar. Jag tänker att efteråt vill vi kanske ta lite bilder utanför och så. Och då är det ju ganska trevligt om det är fint väder. Det behöver ju liksom inte vara så här gassande sol och jättevarmt, men så länge det inte regnar så känner jag att det fungerar bra. Jag tycker ju alltid om att så här trycka in min bas så här med mina händer. För att det blir lätt lite sträck och så. Om man gör så här med händerna så liksom smälter det in produkten i huden. Så ser det mycket bättre ut. Okej, något konstigt har hänt här som inte brukar hända. Alltså typ allting så här separerar sig. Det kan vara primern. Att jag råkade ta lite väl mycket. Basen kör jag ju typ i princip vad jag gör till vardags. För det är liksom så jag tycker om att ha min bas. Jag tycker om en lättäckande bas som ser väldigt naturlig ut. Och det vill jag ju liksom köra på även när jag gör mig fin. Jag och Sebbe blir ju sjuka väldigt olägligt nu. Vilket har varit lite tråkigt för jag hade ju tänkt att så här. Veckan innan så skulle jag få gjort allt som jag behövde få gjort. Alltså så här, redigera i förväg. Förpublicera videos här till YouTube så att det liksom inte blir något uppehåll. Att allting är färdigt och redigerat och klart. Så att jag bara kan fokusera på bröllopsveckan. Jag tänkte att jag ska vlogga liksom hela bröllopsveckan. Så ni får vara med på alla förberedelser och allt vi fixar och sen även liksom bröllopsdagen. Så att ni får se allt det i en och samma vlogg. Men jag har ju liksom ingen tid att så här sätta mig ner vid datorn och sitta och redigera vloggar under den tiden. Det är ändå relativt mycket saker som behöver fixas. Och det är mycket som vi inte har hunnit fixa än. Jag brukar inte använda contour. Men jag tänker, alltså så här, dagen i ära så ska jag faktiskt använda det. Lite så här på näsan. Vi ska ju inte ta våra bröllopsfotor, alltså våra så här riktiga bröllopsfotor på bröllopsdagen. Utan det ska vi göra någon gång under Sebbes semester när vi har tid, men det kommer ju fortfarande liksom tas bilder och sånt den dagen. Och när man tar bilder brukar det ofta se lite bättre ut att ha lite kontor. Så att ansiktet inte ser lika platt ut. Så jag kör näsan lite här under läppen. Jag gör inget speciellt på näsan, jag bara kör så här neråt liksom. Sen så tar jag lite här under kindbenen. Inte alls mycket för jag vill liksom inte att det ska vara någon full rand. Så lite typ så här
och neråt. Vi ska ju ha smörgåstårta. Det var liksom väldigt självklart att vi skulle ha det. För det är typ min och Sebbes favoritmat. Vi båda två älskar smörgåstårta. Vi ska ju beställa färdiga. Men det har vi inte gjort än. Men det är faktiskt, det ligger faktiskt på Sebbe. För det var han som skulle ta hand om det. Så han behöver fixa det någon dag. Men det är liksom matplanen. Men sen så har jag tänkt att jag också ska göra en pastasallad till. För som jag sagt innan så är jag lite så här. Jag har alltid så här rädsla för att mat ska ta slut. När man så här bjuder över folk och sånt. Alltså det är typ det värsta jag kan tänka mig. Att maten tar slut. Det är liksom. Det är liksom så. Det känns så himla pinsamt. Och liksom oförskämt att inte ha fixat mat. Så att alla liksom kan ta och bli mätta. Så jag tycker det liksom är jätteviktigt. Så vi kör lite pastasallad till. Och sen också om det är någon som kanske inte tycker om smörgåstårta så mycket. Så tänkte vi baka bullar eller frallor. Det kan också vara lite trevligt att ha. Jag sätter alltid mitt ansikte 2 gånger. En gång innan jag lägger på mitt puder. Låter det torka liksom. Sen så lägger jag på puder, jag fixar resten av sminket och sen så avslutar jag med spray innan jag lägger på min mascara. För det är mitt sista steg. Jag tycker bara det blir snyggast och jag tycker sminket håller bättre då. Sen ska jag ju göra tårtan själv och jag ska göra den här tårtan som jag gjorde på midsommar. Sån här plockutårta. Dock gjorde jag den i liksom långpanna. Men jag tänkte att nu så ska jag nog göra det i sån här runda former istället. Vi har bara en form så det kommer ta jättelång tid att göra det. Men att jag gör i olika lager liksom, lägger dem på varandra. Och sen klär tårtan med den här cream cheese fyllningen. Och typ lägger bären lite fint på toppen. Alltså jag tycker runda tårtor ser mycket finare ut än så här långpanna. Nu höll jag på att glömma min ögonskuggsprimer. Det är jätteviktigt för att jag har Sveriges oljigaste ögonlock. Så jag kan absolut inte skippa det. Imorgon tänker jag att vi ska så här inhandla alla de sista grejerna som är kvar som vi behöver. Ja men ni vet, lite sådana saker som liksom typ som dukar och så. Vi ska köra på sån här pappduk. Bara vit pappduk och lägga ut på alla borden. Sebbe behöver köpa en skjorta. Jag behöver köpa mina skor. För det har jag fortfarande inte gjort. Och det kommer att bli mitt sånt här nödlösningspar. För att jag har inte kunnat hitta några skor som jag gillar. Det kommer bli skitbra ändå. Det är så här basic, beige eller typ hudfärgade. Eller min hudfärgsfärgad skor. Så det blir jättebra till mig. Och så har jag en vecka på mig att typ gå runt med dem lite så att jag kanske kan gå in dem lite. Så att jag inte får alltså så här 1000 skoskav på bröllopsdagen. Egentligen så hade jag velat alltså fixa mina ögonbryn. Jag hade velat bleka dem och färga dem i ljusare färg. För jag tycker mina ögonbryn ser lite hårda ut i mitt ansikte. Jag har ingen ögonbrynsfärg och det finns bara online och den kommer fan inte hinna komma innan. För jag måste beställa på Lyko och ibland är Lyko så jävla långsamma med att packa sina paket. Så alltså jag vågar inte chansa. Jag får försöka jobba med vad jag har. Helt enkelt. Jag försöker så här tänka på att inte fylla i ögonbrynen allt för mycket. Alltså mina ögonbryn blir fan aldrig bra. Jag blir alltid missnöjd. Nu har vi kommit till ögonskuggan. Jag ska bara så här tvätta av mina sminkpenslar lite så att de är lite rena. Men jag tycker det här är jättesvårt för att jag vet att jag vill ha någonting ganska så här neutralt. Men jag vill ändå ha lite typ rosa lila. För att jag tycker om att ha det och jag tycker det passar mina ögon. Jag har ju gröna ögon. Men sen samtidigt så vill jag liksom inte att det ska bli alldeles för rosa lila. Så att man tänker på det jättemycket. För jag vill liksom inte ha en så här färgglad sminkning. Det är liksom inte det jag är ute efter. Så jag tycker det är en väldigt så här fin linje mellan att det blir bra och att det inte alls blir så som jag har tänkt mig. Men som jag nämnde innan så har jag ju tänkt att jag ska använda de här 2 elfpaletterna. Alltså jag älskar
ens produkter så himla mycket, eller majoriteten av grejerna är så sjukt bra. Men nu har det blivit så jättesvårt att hitta Elf, eller få tag på Elf här i Sverige. Lyko hade ett ganska dåligt sortiment redan sedan innan, men nu har de typ slutat sälja allting, så jag vet inte om de har slutat importera det till Sverige eller vad. Men jag har ju köpt mina produkter på deras amerikanska hemsida. Och jag rekommenderar att göra det när de har rea, för typ som de här kostar 10 kronor styck. Men jag tänker att jag börjar med den här färgen här. Lite så här hudfärgad typ. Alltså jag hatar egentligen när man säger så här hudfärgad, för liksom hudfärgad är ingen färg. Man kan ha väldigt många färger på sin hud. Men den här bara jag så här suddar in i hela ögongloben och så upp på mitt ögonlock. Jag tycker ju om att ha väldigt så här smoky under ögonen och väldigt långt ner. Det är bara vad jag gillar, och det kommer jag liksom vilja ha när jag gifter mig också. Men jag vill ändå liksom ha någonting så här som jag känner mig väldigt bekväm i, och som jag också känner att ja, men det här kommer jag tycka är fint om liksom 20 år. När jag tittar tillbaka på foto så vill jag liksom inte att jag ska tänka att bara hur i helvete såg jag ut. Alltså jag vill att det liksom ska vara lite så här, vad ska man säga, typ klassiskt, och att det liksom inte, ja, som sagt, jag vill liksom inte kolla tillbaks och bara tänka att hur tänkte jag där? Så där, då känner jag ändå att jag har en ganska bra bas. Och jag vill mörka upp det här lite. Och det är då jag har tänkt att jag ska använda mig av den här paletten med lite lila och rosa skuggor. Jag kommer använda den där mörkare. Men jag ska använda en lite mindre pensel så att jag har lite mer kontroll. Och jag har testat den här. Och den är, alltså den är lite svårare att arbeta med den här mörka. Den typ, den vill inte flytta på sig lika mycket och sudda ut sig lika mycket. Så jag ska vara lite försiktig med den. För jag vill ha fina och utsuddade kanter. Och ingenting som liksom ser jättehårt ut. Jag fokuserar den här i yttre delen. Och sen så försiktigt jobbar jag upp den så här i ögongloben. Men som sagt, jag vill liksom inte ta allt för mycket. För jag vill inte liksom att det bara så här boom, hon har lila ögonskugga. Utan jag vill ändå att det ska se ganska diskret ut. Den här vill jag även ha under ögat, så jag tar en ännu mindre pensel. Suddar in så här under. Och här känner jag ändå att jag kan ta lite mer. Nu till det finaste som världen har skådat, den här ögonskuggan från Stila. Nu tog jag den på fingret. Det brukar jag inte göra, men det brukar oftast bli lite mer pigment då. Ska jag lägga på den så här. Jag tar pensel. Det blir faktiskt mer pigment med penseln. Det här har ju liksom varit min favorit, mitt favoritskimmer sen nästan 10 år tillbaka. Jag känner att skimmer behöver jag liksom inte snåla på. Jag ska mörka upp lite längs med fransråden, och då kommer jag använda den här mörkbruna. Och den använder jag typ som eyeliner. Jag föredrar att använda skugga för att det blir mycket mjukare. Och man kan liksom sudda ut kanterna. Jag personligen tycker inte att jag passar så bra i liksom bara typ en svart eyeliner som är så här jätterak och inte utsuddad. Jag har ju liksom så här ögonlock som hänger ner ganska mycket, så att de, ja, jag tycker inte det blir så snyggt med typ en liquid eyeliner eller så, utan jag kör på ögonskugga. Alltså jag har ingen aning om hur jag ska göra mitt hår. Jag har verkligen inte bestämt mig. Jag vet att jag liksom, jag vill inte ha det uppsatt. Det är liksom det jag vet. Det är ingenting jag tycker om. Så jag vill liksom ha håret nere. Men jag vet inte hur jag ska styla det. Eller om jag ska ha det naturligt. Eller vad fan jag ska göra. Jag är helt vilsen på det. Så det är väl lite det jag vill försöka kanske komma på idag också. Och bestämma mig för hur jag ska ha håret. Det känns så konstigt att det är så nära nu. För att hela tiden har det varit så här himla långt bort. Och både jag och Seb har varit så här. Bara, men det är lång tid kvar. Vi har jättelång tid på oss. Vi behöver inte fixa det nu liksom. Det kan vi ta längre fram. Och så nu är det liksom så här. Nästa vecka. Det är på lördag. För jag har typ ingen
tid på oss. Så det känns lite sjukt. Men som jag sa innan så tar jag alltid setting spray innan jag lägger på mascara. Idag så kommer jag inte använda lösögonfransar. För att min tanke är att jag ska använda såna här små, ni vet, singelögonfransar. Och sätta mest typ i yttre delen här. Så att det ändå ser ganska naturligt ut. Jag vill inte ha liksom ett fullt set av liksom hela fransar. Ska jag vara helt ärlig så tycker jag att det är ganska obekvämt att ha lösögonfransar nu för tiden. Alltså under gymnasietiden hade jag lösögonfransar på mig varje dag. Det hade jag inte pallat nu. Alltså jag, så fort jag får på mig ett par fransar så känner jag mig liksom, åh, alltså det är så jobbigt. Man bara känner att de sitter där och ja, jag tycker verkligen det är obekvämt. Men idag så kör jag bara mascara. Alltid börja fransarna. Men jag tänkte köpa singelögonfransarna imorgon. När vi ändå ska iväg och köpa skor och skjorta och såna grejer. Så det blir ju typ något sånt här. Bara tänka att mina ögonfransar är lite tätare. Alltså det här ögat blir alltid jättemycket bättre än det andra. Fransarna är liksom mycket tätare och finare på det här ögat än vad det är på det här ögat. Jag är ju ingen läppproduktsmänniska. Jag tycker att de har läppstift och så. Alltså jag kör mitt vanliga. Det här lipstainet, jag tycker om det. Vi ska äta och dricka. Då försvinner ändå läppprodukten, men den här sitter ju liksom tills man tvättar av den med sminkborttagning. Ska vi se om vi kan få bort det här. Jag ska se lite hur mitt hår ser ut. För jag tvättade håret igår. Och sen så förnade jag det. Och sen så har jag sovit med det. Alltså så här. Jag vet inte riktigt om det kommer se bra ut. Eller vad. Eller om det bara kommer vara lite vågigt typ. Alltså jag ångrar mig så himla mycket att jag klippte lugg innan i år. För den har inte liksom så här hunnit växa ut till en fin längd än. Så att den är liksom, den är ful. Och den kommer att vara ful på bröllopet. Alltså det är typ något sånt här jag vill ha. Alltså så här lite lösa lockar. Jag vill ha mer volym. Alltså först jag tänkte att om jag kanske ska göra alltså två flätor så här som går liksom runt om. Och fäster sig här bak. Eller som jag har gjort innan, att jag så här gör så här med håret istället för en fläta, att jag bara gör så och sätter fast det. Ni får väldigt gärna lämna tips till mig på hur jag skulle kunna göra, eller om ni typ har sett någon TikTok eller någon YouTube-video på någon typ styling av hår med kanske någon så här lite enklare fläta och så här. Ja, alltså det är typ något sånt här jag tänkt mig. Jag känner att jag är ganska nöjd med ögonsminkningen. Jag tycker den är fin. Jag tycker det är liksom, det är lite mer än vad jag vanligtvis brukar ha. Men det är ändå liksom inte jättemycket. Jag känner inte att jag vill ha någon så här jätte intensiv ögonsminkning. Utan jag vill ändå hålla det lite nertonat. För det är liksom det jag trivs med. Jag tycker basen ser fin ut. Jag gillar läppfärgen. Det är liksom det här jag trivs med och känner mig bekväm i. Jag skulle lägga till lösögonfransarna som jag sagt. Och jag tror att det liksom blir lite så här pricken över i. Jag tror att det är det som ger mig lite mer umf liksom. Men det får faktiskt vara allt. Jag hoppas att ni har tyckt om den här lilla sminkvideon. Ni får ha det så jättebra och så ses vi i min nästa video här på kanalen. Hejdå!